Hej och välkomna till Indres TV. Idag står jag här med vd Malin Siberg för Guideline Geo som har idag publicerat sitt Q2-resultat. Så välkommen hit, Malin. Tack så mycket, Jesper. Ni rapporterar ett starkt kvartal här. Jag tänker att det är lite roligt att stå här efter Q2-rapporten när man gjorde senast efter Q1. Det var lite svagare rapport. Ja, men det är ju alltid mycket roligare att presentera en bra rapport. Ja. Och nu var det en bra rapport, så att det är skönt att vara. Kom tillbaka. Men hur skulle du vilja om ni ska sammanfatta Q2-rapporten? Jo, men det var en stark rapport och det var viktigt för oss att göra en snabb comeback efter det riktigt svaga Q1. Då. Mm. Och framförallt så var vi måna om att se att försäljningen kom tillbaka och det gjorde den. Mm. Och den kom tillbaka från alla regioner och det var viktigt för oss att se. Mm, det är jätteskönt att se. En händelse under kvartalet är att ni meddelade en stor affär i Tanzania, värde 8 miljoner, inom groundwater management. Mm. Jag tänker på just det segmentet, hur ser efterfrågan ut där? Är det där vi ser det som starkast? Ja, men vi har ju två varumärken, och både bygg- och infrastruktursektorn och vattensektorn. Mm. Nu har vattensektorn gått riktigt bra för oss. Den fortsätter att gå starkt för oss. Och det här är ett typexempel på en order som är liksom mitt i prick i vår strategi. Mm. Så att vi vann den här stora upphandlingen från Tanzanias vattenmyndighet och fick sälja 9 system på ett bräde när de ska mappa hela sin grundvatten, sina grundvattenfyndigheter och sätta i system att faktiskt övervaka så att det blir ett hållbart uttag. Det är precis det vi håller på med. Så att det är kul att se att vi vinner de ordrarna, att våra lösningar är bäst och att fler och fler länder tar de här investeringarna och vi ser dem världen över. Och så att, nej men, det var den sekten, marknaden växer för oss och vi är trygga att vi har bra lösningar. Mm. Det är väldigt, väldigt häftigt. Och jag tänker att ni fick ordern tidigt i Q2 och ni har levererat redan under Q2. Ja. Är det här en normal tidsprocess från en potentiell ny kund? Det här fick vi kämpa lite extra kan jag säga. Så att det var en stor order. Så att, men vi fick den i början av kvartalet och de ville verkligen att vi skulle leverera innan under kvartalet. Det kunde ni göra. Och det kunde vi göra. Ja. Men det krävdes lite extra timmar och extra jobb med leverantörerna för att få till det. Blod, svett och tårar, men det funkar. Ja. Vi lyckades. Vi pratar om ett tufft försäljningskvartal i Q1, men som du säger här så har det släppt under det andra kvartalet. Orderingången var upp i alla regioner, förutom Amerika som vi kollar Q2 2023. Mm. Men nu ser du på utvecklingen om vi tittar generellt på efterfrågansidan? Jo, men som jag säger, vi har ju två marknader, två ben kan man säga. Det ena är grundvatten och den går ju som tåget för oss just nu. Och sen så är det byggsidan, bygg och infrastruktur. Där det är ju en skakig konjunktur där och då har den osäkerhet i marknaden påverkat delar av vår Malå-försäljning. Vissa går riktigt bra fortfarande, arkeologi, universitet, till viss del vägskanning, det går bra. Men till viss del i vissa områden så ser vi att kunderna är lite osäkra om de verkligen har jobb och då skjuter de på beställningar på våra system på Malåsidan. Så att där är vi, försöker ligga nära kunden, försöker ligga nära våra säljare, våra partners för att göra en forecast så bra vi kan. Liksom. Är det någon specifik anledning till kunderna skjuter på det eller är det bara liksom deras egna? Nej, men jag tror att en osäkerhet i konjunkturen på building construction och infrastruktursidan. Och det ser lite olika ut i Kina mot USA, mot Frankrike, men generellt så har vi en lite tuffare konjunktur på byggsidan med de räntelägen vi har haft och sådär. Ser vi någon vändning i det eller är det räntesänkningar som är liksom... Ja, men det kommer ju. Vi ser ju inflationstalen gå ner och vi ser nu så sent som i morse att Riksbanken sänkte räntan och vad som händer med Fed och europeiska räntan förstås påverkar byggbranschen. Mm. Och vi är ju bara en liten del, men det påverkar oss att det finns en osäkerhet och osäkerhet hos våra slutkunder gör att man kanske inte, man senare lägger, man väntar lite till innan man tar det där lånet för att köpa en utrustning av oss. Men marknaden finns där. Mm. Det är vi trygga i. I förra intervjun så pratade vi också om att det är viktigt framåt mer globala kontext, förstå kunderna på en globala hela världen och på det sättet kunna utvecklas. Ja. Så jag tänker om vi kikar på just utvecklingen i Australien här sen ert förvärv som ni meddelade i Q1. Hur har första tiden varit där? Jo, men det är ju förstås jättespännande. Ett nytt dotterbolag, säljbolag, är ju nytt för oss. Liksom det.
Men vi är på plan. Alltså, vi gjorde ju förstås ett business case och kring det där och det känns bra. De har kommit in i bolaget bra. Mm. Vi hade som sagt vår globala säljchef. Vi stationerade honom där i nästan 2 månader under kvartalet för att se till att lära sig av dem men också att få dem att fokusera på de system som är lättast för oss och öppna upp den marknaden ytterligare då, och sätta lite planer framåt. Så att, nej men vi har goda förhoppningar för vårt Australienbolag och de känns redan som del av gänget. Ni meddelade också under kvartalet att ni har beviljat 11 miljoner kronor i EU-stöd för forskningsprojektet GeoHeat som förväntas pågå i 3 år. Mm. Vad vill du säga mer om det? Jo, men först och främst så tycker vi, är jag lite stolt över att det är en bekräftelse att, att man väljer, och det här är ju ett stort, det här är ju flera 100 miljoner EU-stöd till det här projektet där vi är en industripartner. Mm. Att vi är utvald industripartner för markradar tycker vi är fjäder i hatten. Mm, det förstår jag. Men så ger det också att vi skulle ju inte göra det här om det inte ligger i linje med vår strategi. Att det här gör att vi får EU-medel för att utveckla markradarsensorer för ännu djupare borrhålsanalyser än vad vi har tidigare haft i vår portfölj. Mm. Och det också förstärker vårt branschsamarbete med aktörer på mjukvarusidan för borrhål som är jätteduktiga och kan det här. Så att det är både att vi får EU-medel för att finansiera vår egen R&D som leder oss i den riktning vi ska, men också en fjäder hatten till att visa att vi kan, vi är bra på det här. Mm. Slutligen då så är det imponerande efter det svaga första kvartalet att komma tillbaka med en sån stark Q2-rapport. Mm. Även om ni kanske inte kan ge några siffror när det kommer till framtiden. Men hur ser du på resten av 2024 de kommande 2 kvartalen? Jo men det är den där, det är ju alltid svårt att säga om framtiden. Ja. Men om man bara tittar på, jag brukar titta bakåt på trender för att försöka säga om framtiden och att vi, det är tryggt att ha 2 ben. Vattensektorn går bra och jag ser inga skäl till varför den inte ska fortsätta bra. Bygg och infrastruktur, den är svajig och den påverkar delar av vårt sortiment. Så där, är det, där försöker vi som sagt vara mycket närmare kund och säljare för att förstå, för att forecasta bättre, för att då justera kostnaderna bättre så att vi fortsätter köra ett hälsosamt bolag. Men så är det också det här, för vår storlek så är vi så otroligt globala. Vi säljer till länder som man knappt kan stava till. Och det hjälper oss också. Det gör oss lite mera motståndskraftiga när en marknad har det tufft eller när en distributör har det tufft. Så att, nej men jag är trygg att vår strategi gör att vi kan köra stadigt framåt. Men hur fort vi växer och hur fort vi ökar lönsamheten, det får analytikerna förutspå. Ja, spännande. Jag ser fram emot Q3-rapporten. Ja, men jag med. Tack så mycket för att du tog dig till idag. Ja, men tack så mycket Jesper.